Vi gör väl ett nytt försök, draft. Vi ska köra, vi ska slå världsrekord. Kom igen, 5000 mynt, hoppas på bra formation. Okej, okej. Jag gillar 4-3-2-1 mer, så jag kommer köra med den. 4-3-2-1, Ronaldo, Messi, Suarez, vem fan som helst. Vi får Messi, men det är bra. Oh, den är fin. 97 Ibra, klirrad på idén. Messi, tack, 99 hade suttit gutt. Vi kör William. Vänsterforward. Oh, den är fin. Ja, oh, den är ännu finare. Vi kör 98 Ronaldo på dirren. Kom igen, nu vill jag bara se blått. Jag vill bara se blått. Det där är fin. Det där är gud. Tänk vilken jävla hybrid vi hade kunnat bygga om vi hade tagit Mkhitaryan istället. Men, nu gjorde jag inte det. Kanté kör vi på. Kom igen, blått. Ännu mer blått. Ja, oh, det sket sig. Nästa då, kör vi. Blått. Oh, Bruno. Ja. Ja då, 96 Modric. Den där var nice, gör vi sådär. Kom igen, nu vill jag se blåa Carvajal. Vi får 94 lam. Kör vi på diren. Kan vi få Hummels nu, hade det suttit gött. Det kan komma något, nej. Vi kör Ruiz. Ramos, Piqué, Godin. Oj, ja. Jag kommer köra 91 Ramos. Ge ju det. Marcelo, eller Filipe Luis. Okej, vi får vanliga. Ja, men jag kommer köra med den ändå. En Oblak nu, tack gärna. Vad får vi? För ratingens skull ska vi safea och köra så. Eller ska vi... Vet du vad, jag safear inte för att jag har bara en chans kvar. Kanske om jag tar två chanser kvar på målvakt, men jag kommer inte chansa. Jag måste ha den clearad. Vi kan fortfarande få Oblak. Hoppas på det. Ja, vi får Neuer. Då var det bra att jag inte chansade. Fan vad fint. Nu vill vi ha en Godin eller Piqué eller något fint. Ja. Oj. Okej, vi får Valencia. Får vi nu då? Jimenez, ja vi kör på han. Nästa. Ja, vi kör på 87. Griffo. Kom igen nu då. Vad får vi? Den där är så fin. Den där är så fin. Iniesta Team of the Year. Slänger vi in där. Och det ser fasen bra ut, det ser riktigt bra ut. Ja, men vi får köra på han. Ifall det skulle skita sig. Kan vi få något mer? Ja, vi kör högst rating. Vi kör David Villa. Reserverna. Ge mig mer högt ratade spelare. Casemiro är bra. Dybala är bra. Frågan är, ska man köra Casemiro? Jag tror fasen vi gör den don. Fast Dybala är så högt ratad. Ja, det gör vi. Han linkar till William också. Vi gör det. Fuck it. Så, 95 är 20. Och då har vi ändå en högerback som... Där kom silvan. Okej, nu vill vi ha bra spelare. Jag vill se Neymar eller något. Kan vi få något mer? Nej. Icke så nicke. Två picks kvar. Låt oss dem vara bra. Okej, det ser bra ut. Det gör det. Vem ska man ta? Ska man köra Neymar? Nej, det ska man inte. Man kör Bale. Vi kör Bale alla dagar i veckan. Faktiskt, vi måste göra det. Så nu får inte Zlatan någon vidare till mig, men... Jag kommer ta Neymar nu. Jag vet, jag behöver en högerback. Men vi kan köra Jimenez som högerback. Så gör vi som så här. Att vi slänger in han där. Sätter vi Zlatan på bänken, va? Slänger vi in Jimenez. Där. Kan vi ändra? Nej. Jo då. Vi har så. Hjälp oss inte. Tänk om vi får en i tre. Om det bara skulle gå. Man vet aldrig. Vi har bra spelare på bänken. Vi har riktigt bra spelare på bänken. Kör en tränare. Hoppas bra tränare nu. Vi chansar med brasilianaren. Jag kan inte göra det bättre. N91 blev det totalt. Men grymt bra lag ändå. Så vi fortsätter. Vi ska ta världsrekord. Och givetvis så är det ju denna typen av tur man har. Hade jag nu valt att ta den svenska tränaren istället hade jag fått 192 i betyg. För nu ser jag att Zlatan hade fått en kemi till. Han hade haft 8 i kemi. Och laget hade blivit 192 ratat. Men, fuck it. Nu vet ni det i alla fall. Bra formation, det är det som man måste ha. Man måste ha bra formation. Kan jag få den här? Det har varit jättegulligt. Falska nian. Men vi har ju alltid denne.
Så vi kör på den. Kom igen, Ronaldo, Messi. Okej, vi får Messis. Jag ska fan köra med den. Ja, jag kör fan för den, jag testar den. Se vad vi får som högerforward nu då. Oj, oj, oj. Oj, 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 Bale. Tack för den. Kan vi få 99 Ronaldo, hade varit nice. Oh, 98. Åh, oh. Oh, Neymar. Suarez, tack. Oj, oj, oj. Det där, det ser bra ut. Det ser bra ut. Ska man köra Mkhitaryan för rating? Ja, stämmer bra. Höger mitt, gör man någon bra La Liga. Ja, men vad fan. Mittback, kom igen. Åh, scheisse. Ramos på diren. Kan vi få upp IQ igen nu? Det hade varit gulligt. Nej, men vi får... David Luiz. Piqué. Godin. Åh, oh, Godin. Kom igen, Kroos. Kroos hade varit så jävla sjuk. Ge mig Oblak nu, då är det bara sick. Åh, oh, shit. Detta kan vara någonting. Men nu måste det vara bra på bänk. Annars är det... game over. Så vi har lite vi behöver. Ge mig Neuer nu, då är det fan om jag är sjukt. Okej. Okay. Buffon. Funkar också. Högst rating. Mittback. Mittback. Alltså vad fan är detta? Grejen är jag vill ha det här kort. Det är bara sikt. Alltså att vi får dessa spelarna. Men jag måste köra med Piqué. Jag måste göra det. Tyvärr. Det är lite segt men jag måste. Alltså detta ser bra ut. Jag kör på Özil. Kör på Özil. Kom igen. Inom mitt. Ingen som hjälper oss, vi kör på Gundogan ändå. Kom igen, nej för fan. Vela, måste köra Vela. In med han där. Inom mitt, inom mitt, inom mitt. Oj, oj, oj. Oh, den är ju fan inte rolig. Den är ju inte rolig alls. Men jag chansar. Ska det bli så bra som möjligt måste jag chansa på högt rated spelare. Hjälper oss inte. Så vi kör på högst rating. Där skete ni, säger jag. Tyvärr, fan. Det kunde gått bättre, men vilken jävla start vi hade. Helvete. Men det är inget att klaga över. För att, vad fan. Nu ser jag, nu blir det bara skit av alltihopa här. Donnarumma, ja, vad fan. Kan lika gärna köra där. Tror inte vi kan göra det bättre heller. Kanske lite. Oj, jäklar, man vet inte fan alltså. Kan säkert vara jättehögt ratat detta laget, men kommer inte ge oss någon vidare utdelning skulle jag tro. Vi måste köra på denna. Oj, oj. Vad fan, tror nu fasen det blir så högt. Men kanske går, kanske går. Vi hittar någon liten, liten lucka. Jag kanske redan har hittat den. Sådär, ja. Jag hittar den. Fan, ta mig. 192. Och den har vi nu, men ja, man vet ju fan aldrig. Syns jag inte har användning av Neymar på något sätt. Ja, det blir en 192 i alla fall. Men vi skriver oss fram på att ta denna. Nu har vi alltså, ja, typ två stycken 192. Vi fick ju 191 på den ena, men det var vi som failade. Men vi ska få 190. Ja, jag vill inte säga något, men fortsätt kolla för att vi ska ta detta i alla fall. Vi ska i alla fall minst 193, så det är gott. Falska nian, va? Kör vi Ronaldo, Messi. Ja då. Ronaldo. Messi nu. Messi 99. Ge mig den för fan. Fan. Suarez, Griezmann, fan som helst. Ja då, Griezmann, fan vad gött. Okej, okay. Kroos, Iniesta, vem fan som helst. Inte vem fan som helst, men... vi safear. Vi safear och kör på kemi. Nej, då blått och blått. Ja då! Modric, fan vad viktigt. Finns knappt några bra CDMs. En sån så kan jag ta på kemin, men... vänsterback, Filipe Luís eller Marcelo. Kör på högst rating, så är det bra. Mittback, Godin, Ramos, Piqué. Nej, jag kör fan. Alltså, grejen... okej, okay, jag kör på Varane. Carvajal, Tots. Hur länge sedan jag fick han. Kör på Danilo. Fan alltså. Piqué, Ramos, Godin. Får ingen av dem. Go fuck yourself, EA. Oblak, kan jag få han? Kan ni vara generösa och ge mig Oblak? Jag kör fan på Lloris. Hoppas på Oblak nu då. Bravo. Jag är mitt back.
knappt några blåa spelare ju. Så det kommer inte gå. Det var en bra start men... skippa den också. Fan. Jag tänkte varför inte hoppa över den också. När det lärarna går så pass dåligt. Då är inte det jag kan längre. Nej, det är inte det då. Det var blå. Så i alla fall blir det ett nice lag man kan lira med. Med CLB. Neymar funkar absolut jättebra. Jag blir sådär. Kan vara ett roligt lag att spela med faktiskt, men det är ingen världsrekord. Och den där var fin. Fan vad nice. Fan vad nice. Neymar där. Bara för att jag kan. Ja, nu måste ju resterande vara bra tycker man ju. Ja, jo. Det är för dåligt. Men det är ett nice lag. Vi fick de bästa spelarna. Vi saknar bara typ Suarez. Kör Valencia på rating. Ska vi se vad vi kan få ut från detta laget då. Ja, vi kan sätta midback här så är det löst. Det fallet nästan löst. Men det kändes inte bra. Men det blir i alla fall minst en 190 så att det... Sen om ni tycker detta är nice och vill se mig försöka få så bra lag som möjligt så får ni gärna kommentera där nedanför om ni vill att vi ska fortsätta. Så kanske vi tar världsrekord någon gång för jag kommer inte ge mig. Så är det bra. So, yeah.